Välkomna till SLU i Almedalen. Och ja, vi är ju inte riktigt i Almedalen utan vi är här på vår campus Ultuna, ett av våra campus, det som ligger i Uppsala. Och hade det inte hotat moska och regn utan så hade vi faktiskt stått i vår kunskapspark. Så är ni på semester i år och har vägarna förbi så är ni välkomna att ta en promenad i vår fina kunskapspark. Och apropå kunskap, när jag kom som ny till SLU för några år sedan så slogs jag av hur mycket av vår forskning och kunskap som berör människor personligen. Och det handlar om vår mat och hur den produceras. Det handlar om framtidens landskap, hur de ska se ut för att vi ska trivas. Det handlar om våra djur, vår relation till djuren och hur de mår. Och inte minst vårt jordklot, vad det tål i form av vår påverkan och vad vi kan bidra med tillsammans för att jorden ska hålla sig inom de gränserna som den tål. Och för några år sedan så hörde jag om de här frågorna, de är ju komplexa. Och ett citat var, ja, till varje komplex och svår fråga så finns det ett väldigt enkelt svar. Och det svaret är faktiskt oftast fel. Och det finns en lockelse i de här enkla, snabba svaren som vi tycker att man ska hålla sig ifrån. Och jag är därför väldigt, väldigt glad att många av våra forskare är med och bidrar i debatten med all sin kunskap. Och diskuterar om vilka slutsatser man kan dra av den forskning som finns. Så idag kommer vi bjuda på två komplexa frågor. I morse hade vi antibiotikaresistens och nu handlar det om skogen. Och jag hoppas att ni kommer att uppskatta det här. Vi ska titta på fakta bakom och vi kommer att diskutera slutsatser. Och till vår kunskap så har vi också bjudit in ännu fler för att få ännu mer kunskap på plats. Så idag blir det garanterat sanna fakta och jag lovar total frånvaro från enkla, snabba svar. Och vi börjar med en film. I alla tider har skogen varit människans hjälp och tillflykt. Landets skyddande gröna tröja mot vintrarnas köld bjudit svalka i sommarens hetta. Genom avdunstningarna reglerat en befruktande nederbörd och under årstidernas skiftningar präglat klimatet. Samt givit skydd mot oväder och i sin fantasieggande mystik givit impulser till saga och dikt. Men här råder också konflikter som icke främst utkämpas i våra skogar, utan i tingsalarna och bakom tangentborden där vildtvittrorna aldrig tycks vila. Länge har man sökt den minsta gemensamma nämnaren för kontrahenterna att enas kring. Och nu har man äntligen lyckats. Alla är lika missnöjda med skogsutredningen. Så här ska det inte gå till. Absolut inte. Men man kan ju säga att de tar det bara. De betalar ju ingenting för det. Och nu frågar vi våra folkvalda. Kan vi hoppas på fred i vår tid? Ja, hörni, välkommen hit än en gång ska vi säga. Jag heter Sverker Olofsson och jag har fått uppdraget att hålla i detta seminarium. Och man måste väl ändå säga att skog har väl aldrig någonsin varit så aktuellt som i dessa tider. Eller egentligen som just den här dagen. Och seminariet för detta, namnet för detta seminarium, den är En ny skogspolitik på väg. Vem sätter agendan? Känns precis rätt måste man ändå säga. Innan vi drar igång ska ni få ett litet tips eller en liten önskan från vår sida. Det är skicka in frågor till oss. Vi ska försöka svara på dem. Naturligtvis kommer vi inte kunna svara på alla, men vi kanske kan svara på några. Och då gör ni så att ni går in på menti.com och där formulerar ni era frågor. Och längst ner i rutan så ser ni en kod som gör att ni kommer in så att säga på rätt Menti. Skicka frågor, det vore toppen. Jag har hjälp här av en som tar emot frågorna och vi ska sedan förmedla dem vidare ut till de som har svaren. Vi gör helt enkelt så att vi drar igång och vi ska dra igång med ett anförande av Johanna Johansson som är docent i statsvetenskap på Södertörns högskola. Och hon ska prata under rubriken Rådande läget med skogspolicyprocesser. Varsågod Johanna. Tack så mycket Sverker och hej till alla som lyssnar och eller tittar här idag. Ja, det här seminariet det handlar ju om skogspolitik.
Men vad är skogspolitik egentligen och hur förändras den över tid? Jag tänkte att jag ska börja med några välvalda citat som på ett eller annat sätt försöker ringa in det här politikområdet. Vad det innebär, möjligheter och utmaningar. Helt enkelt kanske några försök till att sätta agendan. Så nu får ni hänga med här. Sverige ska visa vägen och vara ett föredöme internationellt i hållbart brukande och bevarande av skog och i omställningen till en växande bioekonomi, bort från fossilberoendet. Skog- och markanvändningssektorn är totalt sett en sänka för koldioxid i Sverige. Miljökvalitetsmålet levande skogar är inte uppnått och kommer inte kunna nås med befintliga beslutade styrmedel och åtgärder. Expansionen av biobränslen är en faktor som kan leda till störst potentiella konflikter med andra miljömål enligt Naturvårdsverket. För att åstadkomma en långsiktigt hållbar markanvändning måste olika intressen och anspråk beaktas och långsiktiga avvägningar mellan samhällsmål göras. En långtgående samsyn när det gäller önskvärd utveckling och prioriteringar i skogspolitiken bör eftersträvas. Det ska vara möjligt att bo och leva på landsbygden. Besöksnäringen är den snabbast växande näringen i världen. Rättsutvecklingen under de senaste 50 åren innebär att urfolket samerna numera har en starkare rätt till skydd för sin kultur än den rätt som ansågs finnas vid rennäringslagens tillkomst. Den grundlagsskyddande äganderätten ska respekteras och det är den enskilde skogsägaren som tar beslut om hur skogen ska brukas inom ramen för gällande lagstiftning. Frivilliga insatser för miljöhänsyn i skogsbruket är avgörande för att miljömålen ska nås. Det behövs fler incitament för markägare att bedriva naturvård och att bevara och skapa naturvärden. Den rådande skogspolitiken har ett brett stöd. Skogspolitikens grunder ligger fast. I syfte att åstadkomma ett levande skogsbruk, där de skogspolitiska målen om produktion och miljö faktiskt jämställs, behöver mänskliga aktiviteter och fridlysta arter kunna existera inom samma område i vardagslandskapet. Svårigheterna med att nå de skogsrelaterade miljömålen föranleder emellertid ett behov av att belysa hur hållbart skogsbruket är. Utmaningen att nå miljömålet levande skogar visar emellertid att skogsvårdslagen inte räcker till. Det nuvarande nätverket av rättsligt skyddade områden är inte stort nog för att skydda den biologiska mångfalden. Det kommer vara avgörande att definiera, kartlägga, strikt skydda alla återstående urskogar och naturskogar i EU. Skogssektorn måste förbli ekonomiskt lönsam och miljömässigt sund. Bygg med trä och bekämpa illegal avverkning. Med den gröna given kommer EU att ställa om till en modern, resurseffektiv och konkurrenskraftig ekonomi. Ja, meningarna som jag precis läste upp här, det är ju inte mina egna. Det är ett urval av citat från ett stort antal utredningar, överenskommelser, kommittédirektiv, strategier och handlingsplaner bara från de senaste 10 åren. Ni kanske känner igen dem. Långsiktigt hållbar markanvändning, nationella skogsprogrammet, ett klimatpolitiskt ramverk för Sverige, ett land att besöka, Agenda 2030-delegationen, skogsutredningen, skydd av arter, en ny renskötsellagstiftning och inte minst en rad olika strategier inom ramen för EU-samarbetet. Bara för att nämna några. Det är ju tydligt att synen på vad skogen ska leverera till samhället, den breddas allt mer. För varje decennium som passerar och som vi som statsvetare studerar och analyserar. Och vid vårt tidigare Almedalsseminarium 2016 med exakt samma titel så lyfter vi fram att skogspolitikens styrka också är dess svaghet. Vi ser fortfarande att politiken är bra på att öppna upp för skogens olika värden. Men i praktiken saknas det ofta förutsättningar för att säkerställa oförenliga mål och rättigheter på samma mark. Inte minst i norra Sverige. Och kanske är det där som konflikterna om skogen är som mest påtagliga idag. Och de senaste åren har också blivit tydligt att hur skogen nyttjas, bevaras och debatteras, det blir allt viktigare i det politiska spelet om framtidens klimatneutrala samhälle. I Sverige och EU, men också i forskningen. Jag skulle därför vilja skicka vidare 2 frågor till den kommande politikerpanelen.
Vem sätter egentligen agendan för skogspolitiken det kommande decenniet? Och dessutom så undrar jag, var går gränsen mellan den enskilde markägarens ansvar och det allmänna, alltså demokratins ansvar då, att tillgodose och säkerställa alla de värden och rättigheter som ges uttryck i skogspolitiken idag och som omger den svenska skogens nyttjande idag och för framtiden? Tack för mig. Du Johanna, innan du tar av dig hörlurarna så att säga. Jag vet inte, det känns som att det är någonting som inte går ihop. Håller du med mig? Ja, alltså, vi har ju flera olika lager av rättigheter att nyttja skogen. Vi har ju allemansrätten, renskötselrätten, äganderätten. Och det här ska ju samsas på samma mark och... Här uppstår ju massa konflikter som i praktiken är svåra att hantera. Inte minst i norra Sverige, som men, jag sa. Men du, jag vet när jag snackar om sådana här saker, inte minst med forskare, men även med till exempel generaldirektörer och annat löst folk, höll jag på att säga, så efterlyser man en mer tydlig skogspolitik. Är det ett problem att vi har en otydlig skogspolitik? I grund och botten är det ju bra att vi har en skogspolitik som ändå ringar in. Och det visar ju de här citaten. Den ringar ju in behovet av att se en helhet. Men det råder ju helt klart otydlighet kring gränsdragningar för liksom, när ska det allmänna komma in? Alltså demokrati, riksdag och regerings ansvar att sätta upp ramar för den här konkurrerande markanvändningen för att säkerställa de rättigheter som finns idag. Så ser jag det. Och här behövs det ju då en bättre tydlighet kring de här ramarna. Och det har ju att göra med att politiken utvecklas hela tiden. Det kommer nya frågor, inte minst klimatfrågan. Och då blir ju skogen, den breddas ju samtidigt som politikområdet är väldigt fragmenterat. Det finns lite överallt. Men man kan ju säga så här, du säger så här att det kommer in nya områden som berör skogspolitiken i allra högsta grad. Och dessutom så har vi har ju en råddighet i skogspolitiken nu eftersom det har blivit en del i valkampanjen. Alltså är vi på en riskabel väg? Jag skulle vilja att du filosoferar lite kring just detta faktum. En riskabel väg? Ja, alltså... Det händer ju väldigt mycket nu och det tror jag alla kan skriva under. Vi ser det väldigt tydligt att politiken är ju på agendan nu. När vi hade det här seminariet 2016 så var det många som ställde frågande till vad då är ny skogspolitik? Jag tror nog att situationen ser lite annorlunda idag och vi såg det komma så att säga. Och vi ser också att EU trycker på, eller inte minst kommissionen trycker på i de här frågorna. Så farlig väg för vem? Det är väl kanske frågan. Men de svenska politikerna måste nog... Ja, farlig för skogen tänker jag bland annat på, naturligtvis. Farlig för skogen till exempel. Oj, ja, för skogen. Där finns det ju så många olika åsikter, värderingar och kunskap kring vad som är exempelvis ett hållbart skogsbruk. Och här kommer vi ju inte nå någon samsyn. Så här går åsikterna, värderingarna, ideologiska skiljelinjer mellan stad, land, rättigheter och skyldigheter. Den ligger där som ett lager hela tiden. Och precis som sades av rektor i inledningen, det här är oerhört komplext. Det är ett så kallat wicked problem. Det är svårt att reglera och hantera och det krävs många, många olika trådar som man måste dra i för att få ihop det här. Men det behövs en bättre helhetssyn, skulle jag säga. Mm. Tack så mycket Johanna. Jättespännande att lyssna på ditt anförande. Tack så mycket. Och med det så ska jag lämna ordet till Torben Ebenhardt. Och då ska du är föreståndare, nu måste jag läsa. Du är föreståndare för Centrum för biologisk mångfald här på SLU. Ja, och du ska, ja, det stämmer. Och du ska snacka under rubriken internationella åtaganden. Ja, en speciell sak då, konventionen om biologisk mångfald. Perfekt. Varsågod. Tack så mycket. Just nu så pågår det förhandlingar runt om i världen om konventionen om biologisk mångfald och de nya åtaganden som kommer. Vi ska trycka fram. Vi har första bilden här. Ser ni CBD, förkortningen, Convention on Biodiversity. Det är alltså ett mellanstatligt avtal. Länder i världen har kommit överens om hur ska vi jobba för att bevara hållbart nyttja biologisk mångfald. Den har funnits länge, sedan 93, och omfattar nästan alla länder i världen vid det här taget. Och det här är alltså grunden för Sveriges och EUs agerande i alla frågor omkring biologisk mångfald. Vi kan tycka att vi har ett nationellt
fält att jobba på här med nationella miljöproblem och mål och sådant. Men det grundas alltså i den här konventionen om biologisk mångfald. Och vi har de senaste 10 åren jobbat med en strategisk plan i den här konventionen, så kallad Aichi-målen, som har gällt fram till år 2020. Och de är nu utvärderade, och vi vet att inget av dem har uppnåtts. Det fanns 20 globala mål för biologisk mångfald, hållbart nyttjande och bevarande, och inget har uppnåtts. Och orsaken till detta är bristande implementering. Alltså, det vill säga, länderna har inte genomfört det de skulle göra för att vi skulle kunna nå de här målen på en global nivå. Det vill säga, vi fortsätter att förlora biologisk mångfald. Vi fortsätter att förlora de ekosystemtjänster som människans försörjning är beroende av. Och tittar vi på de här klossarna vi har bakom oss här, det är alltså målen ifrån FN:s Agenda 2030 för en hållbar utveckling. De här målen riskerar vi att inte kunna nå, därför att vi har utarmat de biologiska resurser som vi behöver för att kunna ha en chans att nå de här målen. Så det här är en allvarlig kris jämställd med klimatkrisen i världen. Just nu alltså jobbar vi på att ta fram en ny strategi. Och den har gått sakta nu på grund av pandemin naturligtvis. Vi trodde vi skulle vara klara förra hösten. Nu tror vi att vi kanske möjligtvis skulle vara klara nästa vår. Vi har en vision till 2050 som vi pratar om här. Living in harmony with nature. Alltså att leva i harmoni med naturen. Och för att vi ska kunna göra det så sätter vi upp mål. Vi diskuterar nu är mål till 2050. En väldigt lång tid framåt. Men vi har delmål och åtgärdsmål till 2030. Och fokus nu ska ligga på förutsättningar för ett bättre genomförande. Men det är inte enkelt. Vi har många svåra frågor på bordet här nu. Det här är inte någon enskild stats- eller persons ståndpunkt vi ser här nu, men det är de frågor och förslag till mål som finns på förhandlingsbordet. 30% av jordens yta skyddad. Alltså skyddade områden på 30% av jordens yta, både land och hav och vatten. Det kan man ju tänka sig vad det skulle innebära om vi förde in det i den svenska skogsdebatten idag, att vi ska ha 30% skyddade områden. Men här ligger knuten hela egentligen, vad är ett skyddat område? Vilka ska räknas in? På vilket sätt ska de skyddas? Vi kommer att prata om restaurering av utarmade ekosystem. Det kan till exempel innebära att skogstyper som idag inte skyddas eller finns tillräckligt stort antal, de behöver vi restaurera så de finns i större utsträckning i landskapet. Vi måste också se till att alla åtgärder för klimat och biologisk mångfald integreras. Vi kan inte jobba med de här två spåren separat. Det innebär till exempel att en naturbaserad lösning för klimatåtgärder också samtidigt måste vara bra för biologisk mångfald. Annars så räknas den inte i det här sammanhanget. Vi måste också vara bättre på det hållbara nyttjandet i alla sektorer. Det innebär skogsbruket, fisket, jordbruket, alltihopa. Och här, som vi var inne och hörde av Johanna, att vad är ett hållbart nyttjande i svensk skog idag? Det har vi liksom ingen bra kläm på. Och det behöver vi bli mycket bättre på att formulera det, vad det faktiskt innebär för någonting. Vi måste minska de negativa effekterna på biologisk mångfald från produktion och konsumtion. Och då har vi hela försörjningskedjan för alla näringarna, inklusive det i skogen, med våran effekt på länder runt om i världen. Biologisk mångfald i andra länder också. Samtidigt som vi ska adressera alla de här frågorna så kommer den sjunde punkten här att säga öka produktionen av ekosystemtjänster, försörja världens befolkning. Det vill säga vi ska producera mer mat, mer fibrer, mer biobränslen. Hur ska detta gå ihop? Hur ska vi kunna lösa en sån här förhandling? Och när vi väl har antagit målen, då ska de genomföras. Hur ska det gå till? Ja, det här är några kodord som finns på förslag på mekanismer för detta. Att integrera frågan om biologisk mångfald i alla sektorer. Sektorsansvaret, alltså att skogsnäringen, precis som jordbrukssektorn och fisket, alla måste ta sitt ansvar för att både bevara hållbart nyttja biologisk mångfald. Det spelar ingen roll om det är i den brukade enheten eller ifall det är ett skyddat område. Staten måste eliminera alla skadliga styrmedel, subventioner, lagar som hindrar aktörerna i samhället från att jobba med biologisk mångfald. Deltagande och delaktighet. Alla intressenter. Vi pratar mycket om markägare, men i skogen har vi massa andra intressenter med i hela i landskapet också. Och de måste ha en röst och en delaktighet i den här processen. Urfolk inte minst är en grupp som vi måste erkänna också i det här sammanhanget.
Och den står sist här, men egentligen är en förutsättning för alltihopa. Att det görs tydliga politiska ställningstaganden. Och det hörde jag Sverker efterlysa här. Alltså, vad säger politikerna egentligen? När tar man ställning? Vilka prioriteringar är det man faktiskt gör? Det kommer att bli nödvändigt om vi ska genomföra det här paketet. Sen frågor som inte direkt är på förhandlingsbordet, men som vi hör ifrån golvet, alltså från förhandlingsdelegationer. Man pratar om ett gemensamt men differentierat ansvar för att nå målen. Det innebär att även om vi sätter upp globala mål så vill man att vissa länder ska ta ett större ansvar för att genomföra detta. Det vill säga de länder som idag har en mycket större negativ effekt på biologisk mångfald världen över ska få vara de som tar en större del av ansvaret och kostnaden för att åstadkomma det här. Det finns de som säger att ska vi restaurera? Ja, då ska vi restaurera till ett förindustriellt tillstånd. Hur skulle det se ut i svensk skogsbruk om vi åstadkommer det? Många säger att vi måste höja ambitionsnivån från Aichi-målen, alltså den tidigare strategin, som vi inte lyckades nå. Men ändå ska vi höja målen nu. Och många säger att det vi behöver göra nu är en strategi för att åstadkomma en genomgripande samhällsförändring. Det här är någonting som IPPES, mellanstatliga panelen eller plattformen för biologisk mångfald och ekosystemtjänster har sagt är nödvändig för att vi ska nå hela det här paketet med mål vi har i Agenda 2030. Det vill säga ett Parisavtal för biologisk mångfald. Så långt är vi komna nu i diskussionerna. Det går sakta framåt, men vi jobbar på. Är vi klara där? Vi är klara där. Då ska du få, det var väldigt, alltså det är så intressant att höra vad ni säger. Jag tänkte du skulle få hjälpa med en sak. Du säger att ett förslag är att 30% av jordens yta skyddas. Ja. Och då dyker förstås frågan upp, vad innebär det för Sverige? Då antar att en del säger det är redan skyddat, andra säger det inte ens på långa vägar något. Hur är läget egentligen i Sverige då, tänker jag? Ja, det beror alldeles på vad du räknar in i definitionen. Ja, vad räknar du in? Ja, det är inte min sak att säga egentligen i det här läget som förhandlar i Sverige. Ja, men är vi bra eller dåliga om jag säger så då? Ja, vi har gjort det som vi kom fram till i Aichi-målen, 17% ungefär. Men som sagt, det beror lite grann på hur man räknar in. Men det skulle då innebära att vi har hälften kvar? Vi har hälften kvar upp till 30, ja. Mm. Men det behöver inte betyda att det blir så att staten ska köpa dessa 30% av markägare och göra reservat av dem. Det kan vara i en samarbetsform med nuvarande ägare. Men fortsätt det där, fortsätt utveckla det. Hur skulle det se ut, menar du? Ja, det är ju det som vi i kommissionen måste få fram en formel för. Hur ska man faktiskt kunna genomföra detta i ett samhälle utan att staten beslagtar marken? Och då är det delaktigheten och deltagandet och sektorsansvaret som kommer in i det hela. Men det är inte en enkel process heller. Mycket svår process låter det som. Ja. Du sa en sån här mening. Vi har utarmat de biologiska resurserna, sa du. Mm. Vad betyder det? Ja, det betyder att vi får sämre möjligheter att faktiskt försörja världens befolkning. Befolkningen ökar fortfarande och många människor producerar fortfarande alldeles för mycket i förhållande till vad jorden producerar. Men om vi på global skala redan i augusti gjort slut på resurserna som förnyas varje år, då har vi en skuld hela tiden. Mm. Tiden rusar, men den sista frågan måste jag få ställa. Med utgångspunkt från det du har pratat om och din kunskap, vad har du för önskemål? Mm. Man kan nästan säga, vad är det för krav på politiken? Tydlighet. Det är så. Jag menar, när vi väl kommer överens i kommissionen här om vad som gäller som globala mål, hur ska detta omsättas i en verklighet i Sverige? Det kommer att kräva väldigt fast hand för att åstadkomma detta. Vi kan liksom inte ha olika politiska partier i en regering som säger olika saker om till exempel om skogsbruket är hållbart eller inte med avseende på biologisk mångfald. Utan vi måste ha ett fastare grepp där och tydliga signaler. Tack så mycket. Stort tack för ditt anförande. Hörni, jag ska passa på att säga det att än en gång, skicka gärna eller väldigt gärna in frågor till oss. Nu ska vi träffa en politisk panel för övrigt och då kan jag tänka mig att ni gärna vill fråga speciella politiker. Så ni får gärna också säga till vem ni vill rikta er fråga. Jag ska säga välkommen till detta seminarium. Vi ska se om vi har, ja, där har vi, vad trevligt att se er där. Vi har Maria Gardfjell, du kan vinka lite, vi ser ditt namn. Bra, det är Miljöpartiet. Vi har Johan Widegren, Moderaterna. Var är du? John Widegren. Ja, förlåt, ja, det är alltid namnet svårt. John Widegren, hej, välkommen. Peter Helander, Centerpartiet. Och sen har vi västerbottningen Isak From, Socialdemokraterna.
Jag tror vi gör helt enkelt så att vi börjar med den undran som Johanna hade här. Nya mål och mål som innebär att gamla utmanas. Vilket ansvar har politiken för att staka ut vägen? Jag kan säga så här, den som har lust får börja, varsågod. Då säger jag Maria, varsågod. Förstod det. Ja, men jag tänker jag måste välja någon och väva lite art här då, för en gångs skull. Ja. Ja, men det är jätteroligt att få vara med och bra timing på det här seminariet när skogspolitiken nu har blivit den absolut viktigaste frågan i regeringsbildningen också. Mm. Men får jag säga det Maria, det här är lite typiskt SLU i Umeå. Lite före sin tid landar alltid rätt. Varsågod och fortsätt. Ja, men det är helt rätt. Frågan om vem som sätter agendan och hur vi nu jobbar framåt, det är ju en väldigt bra fråga. Och jag måste säga att även om statsvetaren som pratade här innan var ganska uppgiven, så måste jag säga att det är väldigt bra att höra Torbjörn Ebenhardt berätta om just vad som händer på området biologisk mångfald. Och här behöver vi ju verkligen säkerställa att få en bred och bra uppslutning bakom svensk skogspolitik som verkligen tar ett brett ansvar. Ja, men Maria, det är ju lätt att säga. Du sitter ju i en regering som inte verkar ha några större förutsättningar att komma överens ens ni. Så jag menar, det låter ju bättre än vad det förmodligen är. Ja, just nu har vi ju regeringskris och nu har vi en regering som inte får bestämma någonting. Så det kan jag ju verkligen hålla med om. Men det som är viktigt att komma ihåg, tycker jag, det är att om man beskriver det som oförenliga mål, då kan man ju också, då måste man gå tillbaka och titta på hur vi arbetar med Agenda 2030 och hur vi arbetar med miljömålen och hur vi arbetar med olika samhällsmål. Och det, visst kan man slå varandra i huvudet och säga att det här är oförenliga mål, eller också kan man säga så här, ja, det här är svårt att komma överens, men vi måste ju lösa både klimatkrisen och biologisk mångfaldskrisen. Och vi måste skapa förutsättningar för de små skogsägarna i Sverige att få en bättre lönsamhet. Och vi måste göra olika saker. Då handlar det ju att vi politiker faktiskt måste sätta oss ner, resonera om det och se helheten. Och det är ju det Miljöpartiet har gjort just nu. Vi har sagt det att vi kommer att kräva att man inte glömmer bort den biologiska mångfalden och att respekten för internationella konventioner måste stå stark i den fortsatta skogspolitiken i Sverige. Okej, Maria, tack så mycket. Jag hoppar upp till Peter Helander, Centern. Det är ju väldigt mycket krav på att man ska få en utstakad politisk väg för skogspolitiken. Hur ser du på de förutsättningarna? Ja, men det är ju ett område som är fullt av målkonflikter. Som Maria säger så pågår det en regeringskris kring skogspolitik, eller i alla fall skogspolitik är ett kort i leken. Jag menar att i Sverige så har vi byggt upp ett samhälle som bygger på tillit och förtroende, där vi litar på varandra. Och jag menar att om vi ska komma i mål med målkonflikterna i skogspolitiken så måste vi fortsätta på den vägen. Köra över människor, att ifrågasätta äganderätten, att tvångskonfiskera mark, i alla fall vill jag kalla det. Det är ju inte den rätta vägen att gå. Ska vi få med oss de 330 000 skogsägarna på att utveckla naturvården, då måste de vara med på tåget, då kan inte de vara motståndare. Och det är min och Centerpartiets hela ingång i hela debatten. Men får jag fråga Peter, om du då, där har du ingången, då förstår vi ungefär var du står. Men det är ju ett starkt krav på att få en tydlig politisk riktning. Finns förutsättningar? Jag tror att det finns någon chans att komma dit? Ja, det tror jag. Skogsutredningen förestod ju, eller tycker att politiken ska sätta ner foten. För vi har haft en kanske svårt att bestämma oss, och då har vi överlämnat mycket av ansvaret till våra myndigheter, Länsstyrelsen, Naturvårdsverket och Skogsstyrelsen. Och så får de fatta beslut och komma i konflikter. Och då måste politiken, för politikens roll är att väga olika saker mot varandra. Och det behöver inte myndigheterna göra, utan det måste vara politiken. Och jag tycker att det är när riksdagen ska, för att få en långsiktighet där,
ska avgöra det här. Men Peter, får jag säga, jag är verkligen inte skogsmänniska. Jag har lett ett och annat seminarium de senaste åren. Och politiken har ju aldrig satt ner någon fot. Man har ju haft önskemål och sagt att det går bra. Men när kommer den där foten då? Ja, förhoppningsvis hade den kommit här nu som ett led i skogsutredningen. Och vi hade ju en diskussion kring det, jag och Liberalerna och regeringspartierna, som tyvärr havererade när januariavtalet upphörde. Men där hade vi kunnat kommit fram till en lösning. Okej, jag tror vi hoppar över till John. Nu sa jag rätt den här gången. Ursäkta att jag sa fel från början. Varsågod, vad har du för synpunkter här? Tack så mycket, Sverker. Och jag är van att bli kallad för Johan, tyvärr, för jag har ett väldigt vackert namn. Ja. Men så här tänker jag i det här. Det finns nog, precis som Peter Erlander lyfter innan här, egentligen en majoritet för ganska tydliga linjer i svensk skogspolitik. Problemet är att där Peter Erlander och Centerpartiet försöker spela in det här idag tycker man inte så. Hos dagens regering, där vi har en spricka som lyftes innan här också, att där vi har en minister på miljö- och klimatområdet som säger att svensk skogsbruk är inte hållbart. Vi har haft en landsbygdsminister som säger att svensk skogsbruk är hållbart. Och det är klart att när vi har de stora skiljaktigheterna i sittande regering, då blir det otroligt svårt att komma framåt i det här. Jag menar på att den skogspolitik som vi faktiskt satte 1993 är ju egentligen väldigt, väldigt bra. Och mycket av de problemen som fanns fram till dess har ju blivit bättre sedan 1993. Men du, John, alltså, 1993, jag menar hela, då hade vi knappt hört ordet klimatproblem. Kan verkligen en politik från 93 vara bra 2021? Tycker du verkligen det? I grunden ja, för där har vi en politik som säger frihet under ansvar för skogsägarna. Och det är klart att alla de som tycker att vi ska göra stora förändringar i den befintliga skogspolitiken, de måste nog tydligare lyfta fram faktiskt vad det är som inte fungerar idag. Därför jag menar att mycket av det vi mäter biologisk mångfald i, det går på rätt håll i Sverige. Det går sakta, men det går på rätt håll. Vi ökar vår produktion sakta men säkert. De som vill ta mark ur produktionen gör ju snart att vi inte kan öka produktionen längre, men det är ett annat problem. Så att i grund och botten är det en bra skogspolitik som vi satte 1993. Frihet under ansvar som svenska skogsägare faktiskt har gjort väldigt stor nytta under hela vägen tills nu. Såklart kommer vi bara behöva göra små justeringar på olika sätt, men i grunden har vi en bra skogspolitik. Men du, vad trevligt. Alltså John, jag kan säga att du är en av de få jag har pratat med som är riktigt nöjd med skogspolitiken just nu. Men det är i och för sig kul att höra. Ja, men så här är det ju. Politiken som är satt i grunden är ju bra. Sen behöver vi ju ha en regering som lever efter det och som styr sina myndigheter med tydliga och bra regleringsbrev. Och att myndigheter sen inte själva sätter upp egna målsättningar och visioner för vad man ska vandra iväg. Utan i grunden efterleva den skogspolitik som är satt. Men du, nu ska vi hoppa över till Isak, och då kan jag känna Isak From, Socialdemokraterna. Då kan jag känna så här att vi har, alltså Moderaterna kohandlar om skogspolitiken med Centern. Ni har ett statsråd ansvarig för politik som hoppar av rent rösttekniska skäl, och gud vet vad ni tycker om olika partierna i regeringen. Alltså, för mig känns det som att skogspolitiken håller på att ruttna sönder, att det går åt fel håll. Vad säger du om det, Isak? Skogspolitiken är det viktigaste området. Det var ju ganska humoristiskt när Ekot ifrågasatte om landsbygdsministern egentligen var en viktig minister. Och det är klart att när man ser den debatt som har förut varit nu några dagar, så förstår man att landsbygdsministern kanske är den allra viktigaste ministern just nu. Ja, ändå hoppar hon något av. Det är ju inte något vidare. Det är ju ingen vidare. Men det är nog snarare utifrån det parlamentariska systemet hur det är uppbyggt än det andra. Nej, jag tycker att vi klär oss lite för mycket i säck och aska rent allvarligt. Tycker jag att vi bör hålla upp oss. Sverige är faktiskt världsledande på att peka ut riktningen. Vi kan så, och vi skördar hållbara produkter. Det ska vi fortsätta med. Jag tycker också att den skogslagstiftning som vi har i grunden är bra. Det vi konstaterade nu när vi både gick med på att tillsätta skogsutredningen, och när vi nu har börjat titta och förhandla innan det här eländet nu tillsköt, så ser vi ju att det som egentligen behövs är ett antal nya verktyg i verktygslådan som vi kan ge både till myndigheter och framförallt privata skogsägare, så att man faktiskt kan fortsätta att uppfylla de målsättningar som vi har. För vi har ju haft egentligen en högre målsättning. Vi har ju sagt att vi ska ha hög biologisk mångfald i alla skogar, även de brukade.
Det som nu kommer på, som vi påverkas av från internationellt håll, det är ju att vi antingen ska ha brukade skogar eller skyddade skogar. Alltså jag tycker ju att vi bör ju faktiskt se det vi faktiskt gör. Och då kan man behöva ha vissa verktyg för att säkerställa det här. Det kan behövas både kunskapshöjande insatser och det kan behöva viss pengar till skydd som kan vara långsiktigt eller i en övergångsfas. Men precis som jag inledde så tycker jag att vi bör faktiskt lyfta fram oss som lite bättre än det låter ibland. Men du, jag fortsätter med dig Isak. När vi lyssnar på statsvetaren Johanna så kan man säga hon räknar ju upp utredning på utredning på utredning som de flesta inte leder till något beslut. Det händer ju ingenting. Och samtidigt så är det ju en otroligt starka grupper som väntar på en vägledande politik. Alltså, ja, men det, varför händer det ingenting? Så är det ju. Och det vi kan väl konstatera att det är ett antal domar som också har gått i motstående riktning. Alltså då, och det är också därför som den här frågan hamnade på högsta politiska nivå, att vi faktiskt behöver göra någonting. Vi kan inte ha det på det här sättet. Och då var ju januariavtalet, skogsutredningen, en del i det att ta det vidare. Och jag precis som Peter Helander så är jag också för att vi skulle få ett starkt riksdagsbeslut som är riktigt. Men för att man ska få det också behöver det också tillskapas ett antal verktyg som man har i verktygslådan. Och en del av det kommer att kosta pengar och då måste man ha en politisk majoritet som faktiskt kan prioritera det. Får jag fråga, vi arrangerade med SLUs hjälp som vanligt, inte vi, det var SLU som arrangerade ett seminarium för en tid sedan under skogens dag. Och då var det ganska tydligt att politikerna sa, ja, vi behöver en ny skogspolitik. Jag tror att du var med Maria och jag tror att det var flera av er som var med. Och då undrar jag, nu är ordet fritt, när kommer den nya politiken? Det behövs ju en... Skogspolitiken är ju ett väldigt brett område, så det behövs inte ett beslut för en bättre skogspolitik, utan det behövs konsekvent förbättringar inom det här området. Jag vill säga två saker apropå det som har sagts tidigare. Men Maria, jag vill veta, när kommer den nya politiken som du tyckte skulle komma? Du får inte glida iväg nu. Jo, men när John Widegren säger att han tycker att det beslut som vi har från 93 är bra, han sa det, då glömmer han bort att det hände någonting 95, nämligen att vi också gick med i EU. Och EUs politik, till exempel på klimatområdet, det kommer ju att påverka skogssektorn väldigt påtagligt. Och det är ett område där vi behöver se till hur vi då utvecklar den svenska skogspolitiken för att också klara klimatkraven. När det gäller hållbarhetsfrågorna och det här bråket om skogen är hållbart eller inte, så kan man väl säga att det beror ju på vilka, som forskarna säger, vilka systemgränser man gör. Visst är det hållbart med träprodukter som kan återvinnas. Men om de inte återvinns, då är de ju inte hållbara. Nej, men alltså det krävs ju... Men om jag ska svara på din fråga, ja, bra. När det behövs en ny skogspolitik, så skulle jag säga att hade vi inte fått en regeringskris så hade vi haft en överenskommelse nu. Men du, man kan ju säga... Och då hoppas jag nu att vi kan gå tillbaka efter det att vi får en statsminister på plats. Att vi kan gå tillbaka till de förhandlingar som vi hade och försöka ändå sy ihop en tillräckligt stor och bred överenskommelse som kan passera Sveriges riksdag. Därför att vi behöver ha en bred politik där vi både ger de enskilda skogsägarna större möjligheter. Men vi behöver också ha ett mer miljöanpassat och naturnära skogsbruk. Och vi behöver ha bättre skydd och vi behöver ha mer resurser i budgeten så att vi också kan ersätta skogsägarna för de miljötjänster som de bidrar med. Okej, tack så mycket. Men du John, du sitter där uppe. Jag säger upp och ner för jag har en så fördelad i bild. Vad säger du? När har vi, alltså alla ropar på en ny skogspolitik för det håller inte, som skogen räcker inte. Vad händer? När får vi den? Ja, enligt Maria Gardfjell så kan vi få den så fort en ny statsminister är på plats. Jag tror att vi hade kunnat fått det med en moderat statsminister på plats, därför att då finns det en stor majoritet i riksdagen. Det som Maria Gardfjell hoppas på idag är ju att man ska lyckas och enas i en minoritet för hur det här nya ska se ut. Men om Centerpartiet istället hade tagit steget tillbaka till borgerligheten så hade vi haft en stark majoritet för en skogspolitik som både Peter Helander och som jag kunde stå upp för. Sen bara kort, bara att jag glömde EU-inträdet 95. Nej,
Det gjorde jag inte. Jag har mycket väl koll på det och ser stora bekymmer med vad EU just nu gör för svensk skogsbruk. Det är därför vi hela tiden måste värna om den svenska skogen och det svenska självbestämmandet. Inte ha en regering som är på kollisionskurs med sig själva när de åker ner och företräder sig i EU. Men jag vill fråga. Ni har ju från ditt parti, nu är det ett lite negativt ord men du får inte haka fast det. Ni har ju så att säga kohandlat med Centern om äganderätten i skogen. Det kan man ju säga. Och då undrar, hur ser du på den här frågan som Johanna hade? Vi har äganderätten, vi har renskötseln, allemansrätten, produktion, sociala, över hela jävla balletten har vi. Vem ska se till att det blir en rättvis fördelning, att alla intressen som kommer till tals? Ja, det är ju det alla utredningar faktiskt försöker peka på hela tiden. Men vem ska se till det? Det är ju vi i politiken som ska peka ut varåt prioriteringarna lutar. Och äganderätten är för mig det som är inskrivet väldigt tydligt. Och det är det som också krävs, en stark ägande och brukanderätt. Därför att annars kommer de ju inte kunna leverera det som vi också kräver i framtiden. Så det måste ju få komma först. Sen finns det ju plats för allemansrätten och för de andra intressena som du också lyfter, Sverker. Men i grunden behöver vi ha någon som äger och brukar skogen. Ja, tack. Peter, det var länge sedan jag hörde dig. Nu varsågod, du får säga vad du vill. Vad fantastiskt. Ja. Jag har en massa journalister som ringer till mig och vill veta allt om skogen också, samtidigt. Ja, men det är ju kul. Jag håller med John i många saker. Alltså äganderätten är fundamental i en västerländsk demokrati. Det är inskriven i grundlagen, i EUs rätt och i rätten i FNs lagar om mänskliga rättigheter. Alltså, det är ingenting vi kan pruta på. Även i det goda syftet. Det finns många regimer genom tiderna som i det goda syftet har ifrågasatt äganderätten. Och med det sagt så tror jag på den svenska modellen med tillit och förtroende att få med sig skogsägarna på att göra bättre i skogen. Och jag håller med John, det har blivit bättre sedan 1993. Kraven har förändrats och då får vi skruva på lagen lite grann. Men vi ska inte... Jag var ju suttit på ett möte på Miljödepartementet där de visar en bild på mig, till mig som säger att Sverige är sämst i EU på att skydda skog. Då protesterar jag. Tyskland skyddar 37% och Sverige 14%. Men det är inte sant. Om vi räknar som Tyskland så har ju vi redan nått upp till 30%. Ja. Alltså, vi kan inte ha en skogsdebatt där vi har helt olika underlag. Utan, det borde vi liksom komma överens om. Sen kanske våra myndigheter säger att alla andra gör fel och det är vi som gör rätt. Ja, men det håller inte. Vet ni att jag tycker det är oerhört spännande att få diskutera er mer. Men det är väldigt svårt att få er att haka på detta när vi kan förvänta oss en ny skogspolitik och vad den kan innehålla. Och därför undrar jag med dig, Isak. Man kan väl ändå säga, tror jag, att EU har tagit ett antal ganska kraftfulla steg framåt när det gäller skogsdebatten, inte minst i Sverige. De pratar ju till exempel om att kalavverkningar och sånt där ska stoppas. Är det inte risk för att de kan ta över hela jävla diskussionen i Sverige om politiken inte är tydligare? Jag tror att vi behöver tydliggöra också vad svensk skogsbruk har gått ut på. Att vi behöver också visa att det är hållbart. Vi har haft en lagstiftning om återplantering i över 100 år. Vi kan behöva göra mer i form av variation vad vi återplanterar på många områden. Och det visar ju inte minst alla granplanteringar i södra Sverige efter stormen Gudrun. Att det finns både klimat och ekonomiska och biologiska skyldigheter att faktiskt göra bättre. Men på din första fråga, vad vi ska göra, så är ju våran ambition, det vi har tagit i hand på, det statsministern nu har lovat, är ju att vi ska lägga en proposition på riksdagens bord som hinner behandlas under den här mandatperioden. Det är fortfarande vad vi socialdemokrater har som ambition att göra. Och får vi nu en statsminister så kan vi ju omstarta det arbetet igen, och det är i alla fall våran ambition. Men alltså, Isak, är du orolig för EUs nyväckta intresse för svensk skog, om jag säger så? Det är ju hela världens intresse för biologisk mångfald och klimatutmaningarna. Det ser vi ju inte minst i form av älgbörjor i Kanada och så vidare. Och sen så kan vi ju inte heller ha en ordning där Sverige enskilt ska göra alla åtaganden i EU. Vi ska naturligtvis göra våran del, och då kan vi behöva göra mer. Men precis som det har varit sagt här, om det är John eller Peter som säger det, så kan vi inte. Vi måste ju jämföra oss på ett rättvist sätt, och det är ju därför också som vi har
gav ett uppdrag till Naturvårdsverket. Men du, att titta på just hur man redovisar vad är ett skyddat område. Men du Isak, man kan ju också säga att hela skogsdebatten har ju så att säga vickat över de senaste åren i princip från att vara produktion och sånt där till att vara nästan en överlevnadsfråga. Alltså har politiken en beredskap för den förändringen? Jag skulle säga att skogsfrågan har hamnat nu i samma härad som gruvfrågorna, vindkraften, vattenkraften. Alltså det är många olika intressen. Alla gör olika form av intrång på den biologiska mångfalden. Alla tar någonting från ditt område och ger till någonting annat. Och det är klart att nu det som skiljer, om man säger gruvor och vindkraft mot skogen, är ju att vi har över 300 000 privata små skogsägare som inte vi kan inte göra dem skyldiga för de åtaganden som Sverige faktiskt är skyldiga att vidta. Och sen måste vi ju lyfta upp också de som i generationer har brukat och gjort rätt. Och är det så att staten behöver skydda en del av den enskildes område, så ska det utgå ersättning på kort eller lång sikt som man ska kunna förhandla som enskild skogsägare. Det är ju våran ingång där. Okej, Maria, du begärde ordet. Varsågod. Så, det tar 6 veckor att få reda på om man får avverka sin skog, men det tar kanske 6 eller 10 år att få reda på om man får ersättning. Det är ju en av orsaken till att de enskilda skogsägarna naturligtvis är gramse på att naturvård är jobbigt och besvärligt och så. Och det här tycker jag att är typiskt en sån sak som vi ska lösa i den nya skogspolitiken, att göra det enklare att syssla med naturvård och naturskydd också. Men jag måste ändå få lyfta in ytterligare en aspekt, och det är faktiskt att människor börjar efterfråga produkter från skogsbruk som är bättre. Jag såg ett byggföretag förra veckan gå ut och säga att de vill gärna kunna sälja produkter från hyggesfritt skogsbruk. Och vi ser också att ska den svenska skogsnäringen kunna sälja produkter på en internationell marknad i framtiden, då kommer vi faktiskt också behöva satsa mycket hårdare på den biologiska mångfalden. Så vad som behövs i svensk politik, det är en borgfred kring den biologiska mångfalden. Och det är också en borgfred kring klimatpolitiken och behovet av ökade kolsänkor. Och löser vi bara de två sakerna, då kommer också produktionen öka. Och vi kommer behöva kunna ha ett betydligt bättre fokus på den producerade produktionsskogen helt enkelt. Och skapa de produkter som också behövs i framtiden för klimatomställningen. Så att jag tror egentligen att vi inte har en avgrundsstor skillnad mellan oss. Men att man måste förstå att omvärlden, den är inte bara, vi kan inte bara säga att EU är dumma. Utan EU pekar ju på att Sverige, precis som andra länder, det finns misstag som vi har gjort i skogspolitiken som måste förändras. Vi har för mycket plantageskogsbruk. Vi har för mycket ensidiga planteringar. Vi tar inte tillräcklig hänsyn till den biologiska mångfalden. Och det måste vi göra nu. Och jag tycker vi ska välkomna EU-kommissionens gröna giv och säga det att nu kan ju vi i Sverige tillsammans med Finland och andra likasinnade länder utveckla en ny skogspolitik som faktiskt både klarar klimatet och den biologiska mångfalden. Tack Maria, tack så mycket. Nu John, ska du få ordet och sen ni får lite frågor från som tittar på oss. Men jag såg att du hade begärt ordet, varsågod. Tack. Nej, det jag skulle vilja säga är att det finns en väldigt tydlig skiljelinje i det här och egentligen i de två regeringsalternativen. Och det är det som gör att vi har en fortsatt stor debatt kring det här, skulle jag vilja säga. Därför att från vår sida, och som det egentligen finns en majoritet för i svensk skogspolitik, så tror vi inte på att ha mer mark ur produktion. Det är inte lösningen på det här, utan det är att stärka ägande och brukande. När det kommer sådana här förslag från EU till exempel om kalhyggesfritt bruk,
Ja, men låt det vara frivilligt då, för de som vill det. Och för de som vill sälja sitt virke på den marknaden. Om det nu finns någon som vill betala mervärde för det. Okej, låt det vara så. Precis som att vi inom jordbruket tar konventionellt och ekologiskt. Låt brukaren själv välja vilken väg han vill gå. På det viset får vi ju fortsatt en högt förtroende för politiken. Och människor kan bruka sin skog och kan leverera produkter och leverera kolsänkar. Tack så mycket. Då ska ni få säga, jag har en kompis med mig. Det är Emilia Barsk, en statsvetare från universitetet i Umeå, som har, hjälper mig kan man väl säga att plocka fram frågor som är relevanta. Varsågod. Ja, vi har fått in några frågor här och ett av dem är verkligen äganderätten hotad? Är verkligen äganderätten hotad? Ingen som de har sagt vill ska spara med vem som helst. Nej, det är till allihopa. Då tror jag vi riktar oss till Centern först. Är det verkligen så att äganderätten är hotad? Ja, det är den. Men och när vi säger äganderätt så menar vi egentligen brukanderätt. För äganderätt utan brukande. Men varför säger ni äganderätten? Då låter det som det folk är på väg att knycka mark av er. Det är ju skillnad på bruka och äga. Ja, fast det, med äganderätten följer brukanderätten. Och det vet ju alla som äger någonting. Att äga någonting utan att bruka det är ju inte värt någonting. Och i brukanderätten så handlar det om att man själv får styra över hur marken och skogen ska brukas. Inom vissa givna ramar förstås. Men självklart så är äganderätten hotad när människor inte får bruka sin skog och inte får ersättning. Och vi har ju också fallet med nyckelbiotoperna som visar också att det inte finns något lagligt stöd för det som myndigheterna har ägnat sig åt. Och det är ju relativt allvarligt. Det skulle kunna vara stora skadestånd också. Mm. Jag skulle tro att alla vill svara på det, men jag tror vi går vidare och tar en fråga till. Ja, vad tycker panelisterna om att EU vill ge sig in i skogspolitiken trots att det egentligen är en nationell kompetens? Varsågod, den som känner sig manad. Jag kan svara och jag kan säga först att äganderätten är ju inte hotad och det visar ju också skogsutredningen tydligt att den är grundlagsskyddad. Det är allemansrätten också för den delen. Men EUs politik i klimatpolitiken är ju väldigt viktigt att den faktiskt också påverkar alla sektorer i samhället, också skogsbruket. Men vi är ju ganska eniga partierna i riksdagen. Även Miljöpartiet, att vi ska ha en svensk skogspolitik. Men den här svenska skogspolitiken som vi har, den måste ju också anpassa sig till den klimatpolitik och den biologisk mångfaldspolitik och den miljöpolitik som EU har. Ska vi låta en till svara på den frågan? Varsågod, John. Nej, men jag sa det innan här och jag tycker faktiskt att det är ett väldigt stort problem när EU nu går in och petar i diverse strategier och annat. Både på grund av att det verkar finnas en stor okunskap fortfarande för hur vi faktiskt bedriver svensk skogsbruk och hur faktiskt tillstånderna är i svensk skog. När man ser till exempel riskskogstaxeringen. Och sen har vi då med kommissionärer och andra från EU som inte tycker att det här stämmer ens. Och det är klart, vill man inte tro på det, ja, men då är det så. Så att det är klart det är oroligt när EU går in och gör det här på det här viset. Och jag stannar där. Mm. Okej, okay. Jag såg att du vinkade, Isak. Du kanske måste få chans att säga något där. Ja, jag tror oavsett om besluten som kommer från Stockholm eller från Bryssel så måste vi vara medvetna om att det som görs på marken är lokalt och måste utgå ifrån den lokala markägarens förutsättningar, de lokala markernas beskaffenhet. Och därför så kan åtgärderna måste kunna vara olika beroende på om det är i Västerbotten, Västmanland, Skåne eller om det är i Holland eller Belgien. Och det måste EUs politik ta hänsyn till. Okej, du, jag har fått en fråga från Emilia här som jag tar så här. Alltså med tanke på hur oerhört kritiserad den här skogsutredningen har blivit, finns det anledning att bara skippa den? Slänga den? Nej. Den lyfter ju många perspektiv naturligtvis och det är klart att utifrån vilken hatt du har på dig. Mm. Jag kan tycka att den blir mer och mer balanserad om både stora skogsföretag och Naturskyddsföreningen och WWF har kritiska synpunkter till den så bör man nog kanske väva ihop det och se varför är det på det sättet då. Okej, Emilia, en sista fråga. Ja, varför pratar vi egentligen så mycket om skogsägare när det finns så många andra aktörer som gynnas av skogen? Varsågoda.
Det är ju en väldigt bra fråga. Ja, men vänta Maria. Jag tror att det här ska vi låta Peter svara på. Varför är ni så sabla intressant i det här sammanhanget? Jag betraktar dig som skogsägare nämligen. Ja, men det är också. Jag förvaltar en skog som min familj har skött i generationer. Och som jag tänker lämna över till nästa generation. Det är för att det är min skog. Alltså, det är min skog som vi har en allemansrätt som gör att alla andra kan använda min skog och vara i den. Men man får ju inte såga ner min skog eller man får ju inte elda upp den eller bygga vägen. För det är min skog som jag har betalt för och som jag har ärvt och som jag äger. Mm. Det är bra. Hörrni, vad spännande. Vad kul att få prata med. Verkligen trevligt. Ska vi göra en sån här liten fånig, en lite folksgodig grej? Så här. Om ni tycker att vi behöver en ny skogspolitik, kan ni vara snälla och räcka upp hand? Får vi se hur vi har det. Maria tycker det. John tycker det. Centern tycker det. Isak vi tycker. Behöver ju ha en verktygslåda. Ja, men okej. Okay, jag förstår. Det är bra. Stort tack för att ni har varit med i diskussionen. Tack så hemskt mycket. Oj, man blir riktigt svettig av att få diskutera skogspolitik. Nu ska vi gå vidare och då ska jag lämna ordet till Camilla Sandström som är statsvetarprofessor på universitetet i Umeå. Och Camilla ska prata under rubriken skogspolitiska vägval. Varsågod. Ja, tack så mycket Sverker. Och det var ju jättespännande att höra den här diskussionen kring de olika vägval som vi eventuellt har att ta framöver. Och det vi har gjort för att försöka få lite mera kontur på de här vägvalen, det är ju att titta lite närmare på skogsutredningen för att se vad är det egentligen som framgår i skogsutredningen. Vad kan vi dra för slutsatser av skogsutredningen och framförallt de remissvar som har kommit in till skogsutredningen. Kan vi på något sätt identifiera olika typer av vägval? Och olika typer av förslag som vi kan förvänta oss framgent. Och som ni ser på den här bilden då, så har det ju kommit in extremt många remissvar till skogsutredningen. Och den här utredningen då, som ju diskuterades här under panelen, är ju i sig väldigt omfattande. Men det har också gjort att remissvaren som sagt är många och långa, och det vi har försökt göra är då att identifiera i de här vad olika aktörer anser är de viktigaste frågeställningarna. Och som vi har förstått så är det ju då också en kampanj som har pågått i anslutning till den här utredningen. Så det är väldigt många privatpersoner som också har skickat in, och vi har förstås tagit hänsyn även till deras synpunkter. Men det vi har varit mest intresserade av, det är de organisationer, myndigheter, kommuner, regioner och så vidare som regeringen själva har frågat efter synpunkter. Och i analysen då så har vi tittat framförallt på frågor som de själva har lyft fram som mest intressanta och där det då går att identifiera likheter och skillnader. Och vad säger då de här remissorganen? Ja, den här bilden är kanske lite komplex att tolka, men jag ska försöka guida er igenom den. Som jag sa, det är väldigt många olika svar, väldigt många olika synpunkter som har kommit in, men man kan säga att det finns i huvudsak fyra olika frågeställningar som man har hanterat. Och det är: vad ska vi ha skogen till? Vem ska ha makten över skogen? Och inte minst hur den här makten ska utövas. Och också var. Och jag ska ge er några exempel på de här förslagen. Och de här olika färgerna, de anger ju då om man i huvudsak håller med skogsutredningens förslag. Eller om, och den röda. Det gröna är om man håller med, det röda är om man är emot. Det grå är om det finns väldigt stor variation av åsikter i det här. Och på den ena axeln så kan ni se då de olika offentliga aktörerna som finns med i, som har svarat på remiss, i remissomgången. Och här har vi då både myndigheter, men vi har också kommuner och regioner. Och vi har skogsbruk, miljörörelsen och det som kanske lite slarvigt går under begreppet sociala värden. Och den första skiljelinjen handlar i ganska hög utsträckning om vad vi ska använda skogen till. Ska den användas för produktion? Ska den användas för att öka tillväxten och ligga till grund för en konkurrenskraftig och biobaserad näring eller olika näringar med bas i skogen? Eller
ska den ligga till grund för framförallt biologisk mångfald och andra typ av bruk av skogen som inte är extraktiva, alltså där man tar ut resurser ur skogen. Och den här skiljelinjen är väldigt tydlig och där ni kan se då så finns det en ganska kraftig majoritet av olika organisationer, myndigheter som står för ökad tillväxt och då också där många pekar på behovet av att kanske sätta ett tillväxtmål i skogen. Medan framförallt miljörörelsen och även inom det som vi kallar för sociala värden då är emot det här. Det andra exemplet handlar i ganska hög utsträckning om vem som ska ha makten över skogen. Och det var ju också politikerpanelen inne på. Ska skyddet av skog framförallt ske på frivillig basis? Som då till exempel regioner och kommuner i ganska hög utsträckning ställer sig bakom tillsammans med skogsbruket. Men däremot myndigheter, miljörörelsen och även sociala eller organisationer som företräder sociala värden är emot och tycker då att staten ska ta ett mycket större ansvar för skyddet av skog. En tredje exempel på skiljelinje handlar i hög utsträckning om vem det är som ska sköta skogen. Och på vilken bas, alltså vilken typ av kunskap ska ligga till grund för hur man sköter skogen. Och här blir det en väldigt tydlig skiljelinje mellan de som företräder olika typer av vetenskaper men också beprövad erfarenhet. Och det handlar ju då också om i ganska hög utsträckning om vilken typ av kunskap som man litar på. Vilken kunskap som kan generera den rätta basen för de beslut som ska fattas. Den sista exemplet här som vi också kan se i den här grafen då, det handlar i hög utsträckning om en fråga som kanske kommer att avgöras imorgon i riksdagen. Och det handlar då om bevarandet av det sammanhängande skogsekosystemet i det fjällnära området och konsekvenserna av det. Och här kan vi då se ett litet annat mönster jämfört med i tidigare frågeställningar där inte minst skogsbruket och kommuner och regioner är relativt tveksamma till att avsätta medel eller avsätta de här områdena. Och här handlar det också om att det kommer in aspekter som rör det urbana och rurala i relation till utredningens förslag. Tror man på det lokala, de lokala markägarna och att de kan bidra till utveckling eller tror man till exempel på besöksnäringen? Så när vi har tittat på de här olika förslagen så kan man också identifiera olika typer av vägval som kan göras i relation till skogen. Och det här är ju de här skiljelinjerna som jag nu har pekat på, det är ju förstås bara ett antal exempel. Det finns ju många, många fler i den här. Men de ger också den här bakgrunden till de här vägvalen som vi strax ska se en bild på. Och det vi har gjort då på basis av de här olika vägvalen, de här olika skiljelinjerna, det är att vi har identifierat då åtminstone två och kanske då en tredje bubblare när det gäller de vägval vi kan se framgent. Om vi tänker att vi utgår från business as usual, alltså den skogspolitik som vi har nu, så innebär den första avtagsvägen att vi rör oss i riktning mot det förslag som kanske skogsutredningen också står för, en så kallad biobaserad cirkulär ekonomi, som lägger stark tyngdpunkt på tillväxt i skogen, att skogen ska bidra till klimatet inte minst, och att vi också har då ett tillväxtmål för skogen eller ett produktionsmål och på så sätt då tydliggör vad skogspolitiken handlar om. Som jag var inne på så finns det ett ganska starkt stöd eller det finns ett starkt stöd för just den här i de remissvar som vi har läst. Men det vi också ser är att det är många som ställer sig kritiska inte minst till att skogen ska intensifieras eller att skogsbruket ska intensifieras. Och då hamnar vi i riktning mot nästa avfart, det som vi har kallats för hyggesfritt. För även om det är så att man ställer sig bakom en cirkulär
biobaserad ekonomi i väldigt hög utsträckning, oavsett om man tillhör skogsbruket eller organisationer som står för sociala värden eller miljörörelsen, så ser vi att miljörörelsen och organisationer som företräder mångbruk, rennäring och annat tenderar att röra sig mer mot det, den avtagsfart som vi kallar för hyggesfritt. Slutligen då så finns det ju då, eller som jag nämnde, så kommer den här bubblaren in, alltså EU-kommissionens och det läckta dokument som har kommit ut från kommissionen och de ambitioner som kommissionen har kring skogen och det man då har identifierat som ett stort behov för att man ska uppnå klimatneutralitet. Och här trycker man ännu mer på en typ av modell som man kallar för close to nature forestry, eller där man då tycker att biologisk mångfald och ja, framförallt också kulturvärden ska gå före produktion. Och de här tre alternativen skulle man kunna säga företräder också tre olika synsätt på produktion. Där den biobaserade cirkulära ekonomin förstås tar produktion som sitt huvudfokus. Medan det hyggesfria alternativet fokuserar mer på mångbruk eller multifunktionella skogar. Medan close to nature forestry kanske, där handlar det mer om postproduktion. Vilket ju är ett tillstånd som många, eller som det är i flera länder i alla fall, utmärks av i Europa. Där man inte alls har samma typ av skogsbruk som man då har till exempel i de nordiska länderna. Så även här kan vi se då de här, eller med utgångspunkt från remissvaren ska jag säga, så kan man se de här olika typerna av vägvalen för den framtida skogen. Och där man mycket tydligare kan se också hur den, hur, eller där skogspolitiken får kontur. Och där de då tar utgångspunkt i de här tre olika alternativen. Och jag skulle vilja skicka en fråga till vår nästa panel. Vänta. Ja. Innan du skickar frågan, ja, då vill jag säga så här. De där tre, om man så vill, fyra vägvalen. Ja. Det är väldigt olika utfarter om man säger så. Ja. Är de ens förenliga? Det är ju förstås en typ av gradient. Så att det är inte svart och vitt mellan dem. Men absolut så är det ju så att de är skilda. Mm. Och i ganska hög utsträckning skilda. Mm. Just när det gäller den biobaserade cirkulära ekonomin, ja, och den som står för postproduktion. Alltså den som skogsutredningen företräder och den som då EU-kommissionen företräder. Mm. Jag kan till och med känna när jag ser det där och jag hör på dig, då kan jag få en viss förståelse för den politiska svårigheten att, så att säga, formulera en gemensam skogspolitik. Ja, och därför så var det ju väldigt spännande förstås när vi hörde Maria Gardfjell till exempel och Isak From säga att de hade något på gång, ja, innan var regeringskrisen och att, ja, man har en ambition att försöka sy ihop någonting. Men problemet är ju som sagt med de här olika alternativen är att det finns ganska starka grupperingar bakom dem. Mm. Och vi kommer ju höra några av dem här senare som inte anser att den ena eller andra är legitim. Mm. Vi gör så här, vi presenterar panelen. Vi gör så. Då ska vi se nästa panel här som är fyra stycken intresseorganisationer. Och då ska vi säga så här att det är Peter Roberts, Världsnaturfonden. Vinka så vi vet var du är. Bra. Och där har vi Gunnar Lindén, LRF. Perfekt. Vi har Jenny Wik Karlsson, SSR, alltså Svenska Samernas Riksförbund. Och vi har Linda Eriksson, Skogsindustrierna. Hallå, välkommen alla fyra. Jättevälkomna. Camilla, varsågod, formulera din fråga. Ja, min fråga handlar framförallt om de här fyra olika organisationerna känner igen sig i de här olika vägvalen. Det är klart att nu har ju vi spetsat till dem lite grann med de här olika namnen. Men är det de här vägvalen som står till buds? Eller finns det andra alternativ ut ur den här rondellen? Var ska vi börja, tycker du? Ja, finns det någon frivillig? Finns det någon frivillig? Det är alltid roligt. Varsågod, Peter. Nej, jag måste säga att jag förstår att det är ett sätt att på något vis skilja och förtydliga någonting. Men jag känner mig väldigt riktigt hemma med den där uppdelningen som du visar. Det är inte så att vi bara trycker för ett mer variationsrikt skogsbruk. Och vi ser inte heller att
vi inte behöver en biobaserad cirkulär ekonomi. Det ser vi också, så att säga. Så att jag tycker att i vår tänk så är det väl liksom snarast att vi måste... Och jag tror att en grundskillnad i faktiskt konflikten som finns, det är ju hur man ser på hållbarhet, hållbar utveckling. Och vi ser ju att den ekologiska... hållbarheten måste inrama det sociala, det ekonomiska, det som kallas för nested sustainability. Medan jag tror att mycket lever kvar i det här tvärsnittet, liksom, den kompromissen. Men jag tror att miljörörelsen har liksom gått ifrån det och säger, och även forskningen i mångt och mycket, att vi måste inrymma liksom vårt brukande och vår ekonomi inom det som ekosystemens bärkraft. Så att och sen vad det innebär, det kan jag utveckla mer sen. Men kan vi inte gå vidare till Linda Eriksson, skogsindustrin, och höra vad säger. Känner du igen det i Camillas fyra, vill jag säga, men det är i alla fall tre utfarter? Nej, men jag kan väl också hålla med Peter att det kanske jag inte riktigt gör. Däremot var det spännande att se de här färgfälterna, hur olika intressenter faktiskt svarar på frågan. Och just när det gäller hållbar utveckling så är det ju alla intressen samtidigt som vi måste ta. Vi kan inte välja ett intresse, utan vi måste ju klara av helheten. Okej, ja, men vi fortsätter, vi går runt. Nästa, varsågod. Jenny kan vi ta om. Ja, nej, men jag får väl hoppa på samma spår som övriga. Att det är klart att man i viss mån ändå känner igen lite grann, men ser också att det är många andra aspekter och ingredienser som kanske gör att rondellen innehåller liksom fler krokar och inte så himla enkel att få ihop alla intressen. Och framförallt utifrån vårt perspektiv så skulle vi gärna se i alla fall någon parkeringsficka på vägen där man stannade upp innan man gjorde sina vägval och kanske blandade ihop lite mer. Som jag säkert också får återkomma till, som jag tycker är viktigt utifrån vårt perspektiv. Mm. Då tar vi Gunnar Lindén, LRF också, Lantbrukarnas riksförbund. Varsågod. Ja, tack så mycket. Jag tycker i och för sig att liksom inriktningarna är ganska bra, säger en del. Men det kanske inte speglar riktigt liksom vad det blir ganska stort fokus med två utgångar som är ganska långt från det som finns idag och som kanske egentligen inte spelar vad folket tycker, utan jag tror att det kanske skulle finnas fler alternativ som skulle ligga nere till höger, för det är nog där de stora grupperingarna ligger egentligen. Mm. Hur ska vi fortsätta, Camilla, tycker du? Ja, nej, men jag tycker väl att de gärna kan utveckla det, för som sagt, vi är ju utifrån utredningen då spetsat till de här för att se, eller det är de här som framträder, och jag kan ju hålla med Peter om att naturligtvis i grund och botten så handlar det ju om synen på hållbarhet och hur man då har identifierat det i de här olika utfarterna, var systemgränserna går, så att säga. Men om det nu är så att det finns flera alternativ, vad är det då? Hur ser de ut? Vad saknar du, Peter? Ja, nej, men det blir ju någon slags konsekvens på en fråga om vad skogspolitiken ska leverera på. Och det är väl, vi tycker väl också att politiken måste ju på något vis, och där tycker vi egentligen att skogspolitiken behöver utvärderas, och helst skulle den göras av en oberoende internationell panel av faktiskt experter inom och forskare inom naturvårdsbiologi, miljö, juridik, skogsbruk, samhälle och förvaltning, så att säga. Så att man fick ett oberoende här. Det är alldeles för mycket... Ja, när man lyssnar på politiker så är det alldeles för mycket politik och gräns till gränsen till populism. Och jag saknar faktiskt en faktabaserad diskussion där. Men alltså, det låter ju allvarligt, Peter. Det är som underkänner politiken. Det låter väl konstigt? Ja, jag underkänner det ganska faktiskt mycket vad en del politiker uttrycker. Och jag vill återkomma till John Wingren sa vid något tillfälle. Ja, men de som ifrågasätter dagens politik, de ska tydligare lyfta fram vad som inte fungerar. Det har vi ju gjort. Men jag undrar om han har läst rapporten som jag har gjort, så att säga. Men sen kanske han inte håller med om det. Det är en annan sak. Men då kan man ju föra en diskussion utifrån det. Men det är inte så att inte organisationen faktiskt har framfört vad man inte tycker fungerar. Det har man faktiskt gjort. Och Jenny, vad vill du prata om på din parkeringsficka, tänker jag? Jag kan ju lyfta fram det som jag tycker ändå saknas i den delen som berör våra medlemmar och framförallt renskötselns intressen. Och det hörde vi lite grann, eller inte hörde i panelen, att man inte tar tag i och pratar om... Man lyfter gärna fram äganderätten, rätt att bruka, men ingen pratar också om
andra rättigheter. Vi pratar om biologisk mångfald, om hållbarhet som är jätteviktigt. Men i stora delar av där skogsbruket bedrivs påverkar ju också våra medlemmar och våra rättigheter som också har funnits i generation och generation. Och stora delar av utredningens förslag kommer att påverka och har påverkat. Den tidigare skogspolitiken har påverkat våra medlemmar väldigt, väldigt mycket. Och jag saknar väldigt tydligt ett politiskt ställningstagande. Och vet att det är svåra frågor att ta i. Men här måste man också sätta ner foten i hur ser vi på samiska rättigheter och renskötselrätten. Som också är, som någon lyfte av politikerna, en grundlagsskyddad rätt att få bruka. Och där, jag vet att det ligger en utredning på bordet. Men det här är ju, om skogspolitiken är en mängd olika intressen så kan jag säga, och kontroversiellt, så är ju samiska markrättigheter i samma dignitet och någonting som man gärna skjuter ifrån sig. Och där finns den avsaknad. Men du Jenny, får jag fråga dig, alltså när man läser ert remissvar, då tror jag att jag uppfattar det som så att ni oroas över en förstärkt äganderätt. Ja, men det gör vi. I samband med att man faktiskt inte tittar på renskötselrätten. Om du stärker den ena rätten och undviker att ta i den andra rätten på samma mark där man brukar, så får du en än mer obalans i det här förhållandet. Det är redan idag en obalans. Där vi ser att det skogsbruk som har bedrivits och som fortfarande bedrivs påverkar renskötselns förutsättningar väldigt, väldigt mycket. Och att då stärka den ena rätten och inte överhuvudtaget titta på den här balansen, det är klart att det oroar oss. Okej, tack Jenny. Men du Gunnar, vad kan du säga till samerna? Du måste väl känna, du som värnar äganderätten så väldigt mycket, måste väl känna väldigt mycket för den oro som SSR uttrycker? Nej, inte utifrån skogsutredningen. Som jag ser det så lämnar egentligen inte skogsutredningen knappt några förslag som stärker äganderätten. Möjligen utifrån det som vad det handlar om frivilligt formellt skydd. Det skulle stärka äganderätten utifrån situationen som det ser ut idag. Så jag kan inte se att det föreslås några stärkningar som kunde påverka rennäringen i utredningen. Däremot så är det väl positivt för skogsägare om man kan jobba med frivillighet i formella skyddet. Jag tänkte att man skulle fortsätta ta upp det. Ni fyra representerar på något vis sådana starka motsättningar. Linda, ni säger någonstans, såg jag, att det allvarligaste hotet, nästan det, var sa jag det nu? Det är internationella åtaganden om biologisk mångfald. Och du, Peter, ni vill dra igång nyckelbiotop inventeringar igen. Alltså hur ska vi få ihop det här? Det går inte att vara mer oense. Ja, ni får börja vem ni vill, varsågod. Nej, men det sätter ju skogsutredningen också fingret på, att vi behöver politiska avvägningar i de här frågorna, skulle jag säga. Ja, men fortsätt då. Jag menar, är det inte lite omodernt nästan att vara så otroligt orolig för att vara rädd om det som finns i skog och mark? Nu frågar jag dig, Linda. Då får du ta frågan en gång till. Ja, men alltså, jag bara känner som läget är nu idag med klimat och mångfald och allting sånt där. Jag bara tycker att det känns lite omodernt när ni framförallt säger att den allvarligaste invändningen är mot åtaganden och biologisk mångfald, internationella åtaganden. Det känns lite omodernt, det är min personliga uppfattning. Varsågod och säg något. Ja, nej, det som vi ser i utredningen där, det är ju inte de internationella åtagandena i sig, utan utredningens uttolkning av de internationella åtagandena. Och då handlar det mycket om det man kallar för artikel 17-rapporteringen. Och det är också mycket det vi möter i Bryssel idag, som är nästa orosmoment som vi kanske kommer tillbaka till då, att Sverige skulle vara sämst i klassen. Vilket ju är någonting som vi inte alls håller med om. Men det är baserat på hur svenska myndigheter har rapporterat. Men alltså, du kan fortsätta. Vad är det som oroar dig med EU? Ja, men det är ju kommissionens tydliga ambition att ta över makten av skogspolitiken från nationellt självbestämmande till att det ska vara EU som bestämmer. Mm. Men då måste jag få fortsätta fråga dig. Är det då ett bekymmer i sammanhanget att det är ganska otydligt var vi står rent politiskt i skogsfrågorna idag? Ja, men det är ju för det här, det är absolut, för att här måste vi ju samarbeta. Näringen, politiken, myndigheterna, vi måste ju gå med en gemensam röst i EU och gärna kroka arm med de andra skogsländerna för att se till att inte kommissionen tar över hela makten över skogspolitiken. Okej, varsågod Robert.
Peter. Ursäkta. det blir lätt fel. Jag ber om ursäkt återigen. Nej, men vi har väl en annan bild där naturligtvis än vad Linda har. Och det är ju, när det gäller EU så det är ju så att när man inte får gehör på hemmaplan, då exporterar man det problemet utanför Sveriges gräns, och det är det som håller på att ske lite grann. Och jag tror inte man riktigt har förstått det, vad det innebär. Och det handlar inte bara om EU, det handlar om marknader också. Hur marknader uppfattar Sveriges skogsbruk och Sveriges förvaltning av skog och vilken mån vi skyddar eller inte. Så att, och det kopplar in i sin tur in i frågan om bioekonomi. Jag menar, bioekonomin som ska vara bra, den måste ju också ha en trovärdighet på en internationell marknad. Liksom. Så att, och det där tar man ju inte höjd för riktigt. Sen kopplat det här med nyckelbiotop, vi vill ha nyckelbiotopsinventering. Ja, det är ju så att alltså tyvärr är det så att skogsutredningen utgick ifrån, och den politiken har utgått ifrån, att det här kopplar in till certifiering som vi jobbar mycket med, FSC-certifiering. Och där tycker vi också politiker att tala emot sig själva. Det är certifieringarna som har sagt att vi vill inte ha nyckelbiotopsvirke in i spårbarhetscertifiering, i skogsprodukter, certifierade FSC-certifierade skogsprodukter. Och sen så säger man att nej, men därför ska vi plocka bort nyckelbiotoper nu, för att det blir ju ett problem här nu. Men det är ju marknaden som genom, och där vi har varit med och påverkat naturligtvis, som har satt det kravet. Så att lite grann, det är inte så här, jag menar, inom FSC-certifiering ligger skyddet av nyckelbiotoper kvar, och det ligger också kvar att man ska identifiera nyckelbiotoper. Så där har man ju inte politiskt löst någonting i sådana fall. Men du, så att, Peter, ja. Kan man säga att du gillar liksom EUs engagemang? Ligger det på pluskontot hos dig? Ja, utifrån hur, alltså det gör ju det utifrån den ovilligheten som jag ser på hemmaplan. Jag skulle ju hellre vilja se att man samlade, som man skulle diskutera. Ja, hur ska vi uppnå en hållbar förvaltning av våra skogslandskap och så vidare. Men det var man ju helt ointresserad av när man började med nationella skogsprogrammet. Det var en av de konfliktfrågorna som man aldrig riktigt landade. Liksom. Och man är helt ointresserad av att diskutera vad är ett hållbart brukande och så vidare. Då blir det ju naturligt så att om EU lyfter den frågan istället, så blir vi tacksamma för om det innebär att vi sen måste diskutera det i Sverige. Mm. Så att, det är en självklarhet. Vad säger du, Camilla? Känner du att du vill trycka in någonting här? Så är du mer än välkommen att göra det. Ja, nej, men jag är fortfarande intresserad av de här andra vägvalen som, alltså, eftersom de tycker sig se att det finns mer till höger till exempel. Gunnar får gärna utveckla vad det finns för fler olika vägval. Ja, men det kanske handlar om nyanser där. Vi ser ju också att det finns ett behov, och det kanske där vi har liksom den största potentialen att göra gott i världen egentligen, att öka bioekonomin, att faktiskt bidra med någonting, att ersätta de fossila produkterna med någonting. Så att vi ser väl också att där finns det stor potential att utvidga det här. Men sen tror vi väl kanske att vi måste ju fortsätta jobba med den biologiska mångfalden och andra frågor. Och där kanske vi behöver ha nya styrmedel. Vi kanske inte tycker att skogspolitiken som sådan är problematisk. Vi tycker att vi har en ganska bra skogspolitik, men naturvårdspolitiken, det är där vi har de stora problemen. Och vi behöver räta upp naturvårdspolitiken i mångt och mycket. Men alltså, får vi veta då några punkter i naturvårdspolitiken som är ett problem för dig? Ta de 3-4 värsta. Ja, men framförallt har vi ett system som innebär att vi bestraffar skogsägare som skapar höga naturvärden. Det är ju ett jätteproblem. Vi har den största biologiska mångfalden, eller den mesta biologiska mångfalden har vi i produktionsskogen. Och då behöver vi ha ett intresse bland skogsägare att faktiskt bruka skogarna på ett sätt som också gynnar den biologiska mångfalden. Vi får inte ha ett system där vi bestraffar och fördömer den skogsägare som har låtit skogen utveckla naturvärden innan den avverkas, så att säga. Och det finns ett mängd olika system för det. Artskyddet är väl kanske mest uppenbart. Där man kanske inte får ersättning eller man får en sämre ersättning. Men vi har också byråkratiska instrument. Nyckelbiotopsinventering är ett väldigt tydligt sådant förstås. Där skogsägare som låter naturvärden utvecklas bestraffas, så att säga. Så det här tror jag vi behöver komma bort ifrån. Det skapar... Ja, Peter, du ville komma in, såg jag.
Nej, men jag vill bara liksom, jag tycker att det är intressant när man får, när man kommer med påståenden om att skogsägare skapar biologisk mångfald, och det i viss mån så har man gjort det genom tidigare kulturellt extensivt brukande. Man har haft skogsbeten, man har haft gräsmarker, trädbärande gräsmarker och så vidare. Och sen kanske man har låtit bli att bruka skogen och så har man skapat mer värden på grund av det. Men det är inte så att trakthyggesbruket idag skapar biologisk mångfald mer än den hänsyn man lämnar. Det är ju liksom inte, det är inte vetenskapligt förankrat det Gunnar påstår, och det blir ett problem när man det är liksom att man lämnar hänsyn, ja det kan man göra, eller man skyddar frivilligt, men att trakthyggesbruket i sig skapar biologisk mångfald. Det är klart att det finns vissa arter som behöver öppna ytor och så vidare, och framförallt med bränning, men generellt sett så är inte trakthyggesbruket liksom. Gunnar, varsågod. Ja, men jag sa ju inte så heller. Dels så är det sant att trakthyggesbruket också skapar biologisk mångfald. Vi får upp lövträd till exempel kring det. Men vad jag sa det är att vi får inte missgynna skogsägare som låter naturvärden utvecklas. Det handlar liksom om huruvida vi får naturvärden att utvecklas eller inte. Det handlar om skogsägarens val. När man avverkar, när man gallrar. Att du ska våga lämna skogen tills det blir 140 år. Utan att det riskerar att bli en nyckelbiotop då, till exempel, eller utan att du riskerar att få arter dit som gör att du inte får bruka skogen och förlorar massa pengar på det här. Ja. Så det handlar ju som sagt inte om att det handlar om att faktiskt skogsägarens val gör att naturvärden utvecklas. Men du, är det inte lite överpositivt att säga att alltså ansvar under, alltså skogsägarens frihet leder till fler arter? Det är ungefär det ni säger. Är det inte nästan en overkligt positiv bild du ger, Gunnar? Nej, jag tycker inte det. Det är klart att vi behöver också jobba med formellt skydd, och vi har gjort det väldigt mycket, till exempel. Men tittar vi på den politik vi fick i mitten av 90-talet med frihet under ansvar, så har vi har fördubblat mängden gammal skog, mängden dödved i skogen. Vi har fått jättemycket mer grova lövträd, vi har fått mer ädellövskog. Vi har fått fler fåglar i skogen, vi har haft fantastiskt positiva trender egentligen som inte framkommer helt och tydligt. Mm. Okej, jag tänkte när det gäller dig Gunnar och när dig Linda. Du Linda säger så här att skogsutredningen, det är ett omöjligt uppdrag, och du Gunnar säger vi anser inte att utredningen lever inte upp till utredningsdirektivet i frågan om ägandet. Alltså med er ögon sett, är skogsutredningen någonting att bygga på det för en framtida så att säga gemensam skogspolitik? Ja, varsågod. Jag börjar. Nej, men jag tycker att Linda börjar. Ja. Ja, men jag tycker att det finns bra förslag i skogsutredningen som vi självklart måste ta rätt på. Och där ett av dem ju faktiskt är det här tydliga ställningstagandet från politiken. Så jag tycker inte att vi bara ska kasta ner papper. Men alltså, utveckla det där. Vad sa du egentligen? Vad sa du nu? Är tydligare? Jo, ett av utredningens förslag det är ju att man från politiskt håll ska göra ett tydligare ställningstagande kring alla mål för skogen. Och det tror jag är väldigt viktigt, och jag tror att det behöver fattas av riksdagen så vi får en långsiktighet i politiken framöver. Okej, varsågod, då tar vi LRF. Jag håller med Linda om den saken. Jag tror också att det finns en hel del bra skydd, ett sånt. Vi har rådgivningspaket som man pratar om. Skulle man genomföra utredningen ordagrant som det ser ut idag, så tror jag att det skulle vara mer skada än nytta. Men totalt sett, så man kan, jag tror att liksom det som det finns politiskt gehör för, finns det mycket bra att hämta. Men det gör att man måste ta bort en del dåliga saker och kanske göra om vissa saker. Men då tror jag ändå totalt sett att vi kan få någonting bättre av det hela. Tack. Du Jenny, det var ett tag sedan jag gav dig ordet. Och vi börjar närma oss slutet. Jag ska bara, vad sitter du och funderar över? Men jag tänker att om jag kan haka på samma fråga om skogsutredningen leder någonstans. Och vad leder den till? Det finns ju som sagt bitar i den här som man kan bygga vidare på. Men till syvende och sist så handlar det också som alla lyfter, politiska ställningstaganden. Men jag ser också den stora problematiken är ju som att man pratar om skogspolitik. Man pratar om klimatpolitik och man pratar om naturvårdspolitik. Och från vårt perspektiv där jag kommer ifrån, där pratar vi inte om alla de här politikområdena. Därför de hör samman igen.
Och det är det man måste också, tänker jag, politiskt ha lite mod och ta obekväma beslut. Och kanske göra nya vägval. Lite grann är ju det min reflektion över den här utredningen. Det är ju någonstans att vi utgår från där vi alltid har utgått och lite grann putsa på fasaden och ta små steg. Och från vårt perspektiv så bör man kanske ta större kliv och våga tänka nytt eller tänka helt annorlunda. Du, får jag fråga, är den skogsutredning som vi egentligen pratar om nu, anser du att det är en utgångspunkt för en skogspolitik som ni skulle kunna acceptera i alla fall? Inte i sin helhet så som det står. Jag tror inte heller att det är genomförbart i sin helhet. Den är väldigt, väldigt spretig. Bygger mycket på det vi pratar om, frihet under ansvar. Man skickar tillbaka väldigt mycket. Och för oss handlar det precis som en av de processer som ledde fram till skogsutredningen där enskilda markägare drev processer. Vi står ju också inför samma faktum. Är det så att våra rättigheter åsidosätts eller jobbas lite mer i skymundan, då hamnar ju vi också i samma situation. Det vill jag undvika. Jag vill ha mod, lyfta upp så att vi inte behöver gå och processa vare sig utredningsmässigt, politikmässigt eller rättsligt, utan nytänk. Okej, tack så mycket Jenny. Och då, nu ska vi göra så här att nu går sista ordet, jag såg du begärde ordet, Peter, till dig. Du får vara lite kort där för vi är kort i tid. Nej, jag vill bara säga, hålla med Jenny, alltså att vi gör ju också den bedömningen att skogsutredningen det säger man ju också, skogsutredningen bygger på befintlig skogspolitik. Det är inget nytag av skogspolitiken. Och det är ju det som behövs egentligen. Behövs ett nytag och vi måste lära oss av de senaste 30 åren framgångar och misstag och se hur vi kan bygga vidare med en ny skogspolitik. Så det är väl slutsatsen kort. Hörrni, tack så mycket för att ni har varit med oss här idag. Tack så väldigt mycket. Och vi ska fortsätta. Du, jag tänkte, Emilia, du är lite unik på det viset. Du har i princip läst alla remissvar på skogsutredningen. Ja, nästan. 915 har det blivit. Har du läst? Ja, precis. Alltså det är ju enormt mycket textmassor du kom igenom. Vad är det för någon reflektion som du har fått efter att ha läst denna mängd? Ursäkta, varsågod. Ja, men det är just det här att det finns väldigt många olika utgångspunkter att närma sig den här utredningen på. Och det har vi också då sett på vilka frågor eller vilka förslag ur utredningen man har valt att kommentera och vad man tycker om dem. Och det är de här två huvudsakliga lägren eller huvudsakliga utgångspunkterna som Camilla också har pratat om som har utkristalliserat sig. Mm. Tack då. Ja. Hörrni, vi ska då man vågar nästan inte hosta nu, men jag satte en sak i vrångstrupen. Camilla, då ska vi säga välkommen till Herman Sundqvist och Björn Risinger. Hjärtligt välkomna hit, Herman Sundqvist som är generaldirektör för Skogsstyrelsen och Björn Risinger som är generaldirektör för Naturvårdsverket. Och jag tänkte göra det egentligen väldigt enkelt för mig att säga så här. Jag börjar med dig Björn. Vad dyker upp för reflektioner efter att ha hört allt som har sagts under vårt seminarium? Ja, det har varit många väldigt spännande perspektiv, tänker jag. Och en sak som kom upp ganska tidigt och som också har hörts vidare i diskussionen, det är ju om stärkt äganderätt och frågeställningar kring det, hur det spelar gentemot andra rättigheter av olika slag. Jenny Wik Karlsson lyfte upp de frågeställningarna, men där kanske utredningen har haft mer fokus på äganderätten i relation till, ska vi kalla det, allmänna intressen på olika sätt och hur de umgås på ett klokt sätt. Sen var det intressant att lyssna lite grann på din lite spetsiga fråga, Sverker, till Gunnar om vad är det då för moment som innebär att skogsägare så att säga bestraffas eller vilka incitament är det som gör att det blir dåliga val. Och några av dem är ju väldigt bekanta, artskyddsfrågorna, nyckelbiotopsregistreringen. Det är väl egentligen de två tillsammans med också fjällnära skog som har varit de hetaste potatisarna under senare år. Och jag är för egen del tacksam för att vi ändå fick domar till slut som synliggjorde och tydliggjorde att det är samma typ av ersättning som man får i de fallen. Så att där är ju ändå den här incitamentsstrukturen inte förfelad på det sättet, så att säga.
Vänta, Björn, vänta lite. Jag får hoppa över till dig också, Herman. Jag skulle nästan vilja säga till dig att jag har ju mött dig på ett antal skogsseminarier och på något sätt kan jag nästan känna att det har varit rätt mycket samma frågor under en period. Och då ska jag kunna säga, hur håller du ångan uppe? Ja, det är inte svårt att hålla ångan uppe nu. Jag brukar säga internt i Skogsstyrelsen när det möjligen kan finnas en viss frustration över att vårt uppdrag är ganska svårt och att det är rätt mycket kritik, ja, oavsett vad en myndighet som Skogsstyrelsen gör. Att tänker det motsatta, att ingen var överhuvudtaget intresserad av det vi höll på med. Aha. Det vore värre, så det är lätt att hålla ångan uppe. Vad är det då, någonting som har sagts idag som du tänker, aj då, det där var spännande på av någon annan? Ja, jag tycker att det utkristalliserar sig en röd tråd här som bekräftar en del av det som är myndighetens uppfattning. Och jag noterade att Johanna inledningsvis, hon pekade på att det finns ganska stora skillnader i värderingar och ideologi när det kommer till de här frågorna. Det har vi hört i debatten eller diskussionen som har varit här under eftermiddagen. Och Torbjörn från Evenhard, han efterlyste också politiska ställningstaganden på högsta nivå. Och hur stämmer det här med vår bild då? Ja, i vårt remissvar kring skogsutredningen som vi som myndighet för övrigt tyckte var väldigt bra utifrån förutsättningarna som hade givits, är att det behövs en parlamentarisk skogs- och miljöberedning för att hantera den situation som är nu. Det är ett förslag som vi lämnar. Och jag tycker att det skiner igenom på flera håll här, att det är en bra idé. Du Björn, jag tänker på, det trycks ju väldigt mycket på detta med förstärkt äganderätt och det är ju en av de centrala frågorna. Alltså, ja. Kan det, ska jag väl säga, påverka allmänrätten, människors tillgång till skog och mark och allting sånt där? Kan det vara en konflikt? Nej, men jag upplever ändå inte det, och det är väl också ett av skälen till att skogsutredningen inte har fokuserat så mycket på de frågorna. Alltså varken äganderätten kontra allemansrätten och inte heller äganderätten kontra renskötselrätten och andra samiska rättigheter. Utan det har ju mer handlat om hur man kan hitta kloka styrmedel för att nå olika målsättningar i skogen i övrigt. Men sen är det som jag säger, på några områden så vet vi ju att det finns betydande synpunkter på effekterna av en del myndighetsbeslut. Och jag tänker då framförallt på artskyddet och i viss mån på nyckelbiotopsfrågorna också. Och där är väl liksom förhoppningen att vi ska kunna hitta kloka lösningar framåt. Frågan är om det räcker med det som artskyddsförordningen, utredningen har hittat. Det är ett exempel. Okej, du Camilla, är det något du funderar på som vi ska fråga de här herrarna? Nej, men båda är ju inne på den här frågan om politiska ställningstaganden, och då är frågan den om de uppfattade några tydliga ställningstaganden när det gäller politikerpanelen. Jo, men... Ja, kör du. Ja, jag tycker det var spännande det här att det gav oss uttryck för att de var egentligen överens, så att om det beroende på hur utfallet blir omröstningen på onsdag så blir det väldigt spännande att följa vad som kommer efter det. Du, jag tänker också lite grann, och jag riktar mig till dig nu Herman. Det pratas ju väldigt mycket om att det behövs en ny skogspolitik, det behövs politiska direktiv, någon måste sätta ner foten. Alltså, hamnar allt elände i knäna på myndigheterna, hos dig till exempel? Ja, elände. Vårt uppdrag är ju att föra ut och förverkliga politiken, och när den är ibland kanske inte alldeles tydlig eller det finns oklarheter, så har det en tendens att hamna i domstol. Och där har vi ett antal ärenden som är ganska råddiga på ren svenska nu kring nyckelbiotopsregistrering, om det är ett beslut eller inte, och kring olika artskyddsärenden. Så att visst skulle det göra tillvaron enklare med politisk tydlighet kring en del av de här rätt svåra frågorna. Men du, att skogspolitiska frågor hamnar i domstol, va? Kan du hjälpa mig att dra någon slutsats? Det låter inte rätt, det låter konstigt. Ja, men det är så det fungerar, det är så vi är riggade i Sverige. Om en lagstiftning kan tolkas på olika sätt så kan myndighetsbeslut överklagas och det kan hamna i domstol. Och Björn lyfte ju tidigare det här med de fjällnära domarna som
Björn välkomnar att det blev en tydlighet kring vad som gäller, och jag delar den uppfattningen. Vi tyckte det var så tydligt så vi överklagade inte till högsta instans, just för att vi fick den vägledning som man som myndighet behöver för att vi ska kunna fullgöra vårt uppdrag. Men vi har ganska många sådana områden där vi faktiskt behöver vägledning i domstolarna. Men kan man då säga att domstolen gav er den vägledning som politiken borde ha gett er? Har jag uppfattat det rätt? Ja, så tycker jag faktiskt att man kan säga. När det gäller fjällnära skog till exempel så skrev vi ju gjorde vi en hemställan från Skogsstyrelsen till regering för ett par år sedan, som så småningom då utmynnade att det blev en del i skogsutredningen att ta hand om det. Men vi kan ju som myndighet, vi kan inte vänta bara för att det tillsätts en utredning. Vi måste ju fortsätta att bedriva vårt arbete. Och det är klart, hade den utredningen tillsatts tidigare eller om... frågor kring artskyddet, det var snart för 5 år sedan som vi skrev brev Björn till regeringen om då. Så att visst, en snabbare hantering och tydlighet gör det ju lättare för oss som myndigheter. Så men vad säger du Björn, upplever du att det hamnar grejer i knät hos dig som egentligen politiken borde ha fixat? Ja, men det är, så kan det absolut vara, och det är ju liksom en verklighet som myndigheterna har att hantera. Vi ska ju söka hitta kloka lösningar, och det är ju en av de saker som vi sliter allra mest med. Det är ju att försöka göra så bra tolkningar som möjligt av politiken och av regelverket och hitta liksom lösningar för en god förvaltning. Och det är ett exempel i det är ju hur Naturvårdsverket och länsstyrelserna successivt har utvecklat naturreservatsarbetet, där ju en absolut majoritet av alla ärenden är ju med förhandlingslösningar. Och jag tror generellt så är det ju så att en av anledningarna till att reservatsarbetet ändå rullar på så bra som det gör, det omsätter ju årligen åtskilliga hundratals miljoner i olika affärer. Det är ju för att det handlar om relativt stora belopp, och vi utgår från en modell där markägarna är med och förhandlar innan man går till beslut. Och det tror jag liksom, det är ju en nyckelfråga. Och när vi nu pratar om att hitta modeller för ett, så att säga, med god frivillighet och kopplingar till formellt skydd, så ser ju vi framför oss att det finns goda möjligheter att fortsätta att utveckla reservatsinstrumentet. Jag tror att det är en väldigt viktig del i möjliga lösningar även i fjällområdet nu. Att de som har stora områden och där det är väldigt starka skyddsmotiv, ja, bäst är då att hitta modeller där vi kan, så att säga, hitta förhandlade lösningar av olika slag. Men ska vi det börjar vara dags att avsluta tyvärr. Det är alltid kul att snacka med er. Men ska vi avsluta med att kunna säga, om jag vänder mig till dig först Björn, om du skulle formulera en väldigt stark önskan som ska uppfyllas den närmaste tiden, och närmaste tiden kan vara vad du bestämmer själv, hur skulle en sån önskan se ut? Ja, jag hoppas ju förstås att det blir ett skogspolitiskt ställningstagande och att vi ser hur linjerna ska se ut framåt. Jag hoppas att vi har en fortsatt utveckling av reservatsinstrumentet, inte minst då, och att vi kan jobba vidare med det som ett verktyg för förhandlade lösningar som kan vara en möjlighet i många fall som annars riskerar att fastna i myndighetsbeslut med överklaganden. Okej, Herman, hur ser din framtidsönskan ut? Det är som julafton, känns det som. Det var när politikerpanelen var inne, så var en diskussion om den svenska skogspolitiken och den svenska skogsbruksmodellen och hur fungerar det här. Och jag skulle önska att vi tydligare faktiskt började följa upp och mäta det i större utsträckning än vad vi gör idag. Med ett undantag så skulle jag vilja påstå att vi gör inte det när det gäller påverkan på arter och biologisk mångfald på landskapsnivå. Och det är att vi följer ju i Sverige upp genom svensk häckfågeltaxering, så ser vi hur går det för fåglarna i skogslandskapet. Men vi gör inte det för andra organismgrupper, för de är ju inte lika lätta att hitta rätt på det sättet. Där följer vi det mer indirekt genom strukturer. Och det är ju faktiskt det är ju resultatet som räknas. Hur går det faktiskt? Så det skulle jag gärna vilja se till att vi fick till en uppföljning av miljöhänsyn som handlar faktiskt om hur det går i hela skogslandskapet.
Okej, Herman Sundqvist, Björn Risinger, stort tack för att ni har varit med oss en stund här. Tack så mycket. Oj Camilla, det är varmt här inne, det ska vi inte klaga på. Master. Men kan du hjälpa mig att förstå, vad har hänt idag? Vad är viktigt? Ja, men det intressanta är att vi började ju prata om de här frågorna för 5 år sedan, ja. Som Johanna var inne på. Då vi hade ett av våra första seminarier om den nya, eller det vi började se att nu rörs det om i grytan här. Det var väldigt många processer på gång. Sen tog det stopp av olika anledningar och det har ju tröskat så här, samma frågor som du också har varit inne på. Mm. Som har varit på tapeten ganska länge. Men nu verkar det ju som om det håller på att lossna. Inte minst då att politikerna säger att vi har någonting på gång. Mm. Och det har de ju inte sagt på väldigt länge. Mm. Så kanske att vi ser någonting nu inför under hösten då, när man kan börja lägga propositioner och så vidare. Men jag tänkte på, Emilia berättade ju om alla remissvar och jag tänkte de fyra ni hade valt ut, fyra väldigt intressanta intresseorganisationer. Men där är ju åsiktsmotsättningarna oerhört stora, upplever jag det som. Ja. Vad innebär det? Ja, alltså samtidigt som det ju är spännande att det kanske kommer att bli en överenskommelse, så tror jag ju att precis som både Herman och Björn var inne på, så skulle det behöva en parlamentarisk utredning. Alltså ett rådslag för skogen eller vad man nu pratar om, just för att försöka sy ihop de här olika perspektiven. Mm. För även om de kanske inte köpte hela den här rondellmodellen, så är det ju de åsikterna som kommer till uttryck i skogsutredningen, och de är väldigt skilda åt just när det gäller utgångspunkterna för skogspolitiken. Mm. Och där skulle man behöva man skulle behöva sy ihop det mycket tajtare för att politiken ska hålla längre. Mm. Vet du, jag upplever det som lite nytt, det kanske inte är för dig ändå. Alltså EUs, jag vet inte vad man säger, engagemang, men intresse alla för svensk skogspolitik. Vad kan det innebära? Vad leder det till? Kan du tvinga fram en snabbare beslut kring svensk skog? Ja, det är mycket möjligt att det har varit ett viktigt incitament för att man ska kunna ta det här steget. Men är det så att man inte klarar av det, och det var ju Peter Robbins inne på också, att fixar man inte att få legitimitet för skogspolitiken nu, så kommer den att utsättas för ytterligare hård press utifrån. Mm. Och har man då inte den här basen i parlamentet eller bland riksdagens partier, så är risken stor att kommissionen kanske lägger vantarna på den här politiken. Och det har ju nästan alla aktörer varit tveksam till under väldigt lång tid, i både från Sverige och Finlands håll. Just för att den svenska eller den nordiska politiken, skogspolitiken, ser så annorlunda ut jämfört med många andra länders politik. Ska säga det också, att det har varit upp mot 200 personer som har följt detta seminarium, vilket naturligtvis är väldigt, väldigt trevligt för vår del. Jag ska börja tacka för mig, och så ska jag be att Camilla avsluta seminariet. Tack så mycket. Stort tack till alla som har lyssnat, alla som har skickat in frågor. Vi tar förstås gärna emot ytterligare synpunkter på den diskussion som har varit här, eftersom vi snart ska presentera också en rapport med utgångspunkt från den analys som vi har gjort kring de här frågorna. Stort tack!